har ni haft en hård försäsong, jag förstår. Och nu blir det första träningsmatchen och sen blir det en cup i helgen. Hur känns det i kroppen? Det känns bra. Nu ska vi inte vara som bäst tränade. Alltså, nu är vi ändå lite nedtränade med tanke på som du sa att vi har haft en tuff försäsong. Men det känns bra, tror jag. I alla fall i min kropp. Än så länge. Men hur många är det som kört så år som ni har gjort? Vi har förstått att ni har kört hela sommaren. Ja, det är lite på grund av Champions Cup också. Att vi är tvungna att toppa formen precis när serien börjar så att vi hinner med den. Okej. Och ny tränare. Ny taktik, eller? Nej, det skulle jag inte vilja säga. Det är ungefär samma taktik som vi har haft innan. Det är lite som man har ändrat såklart. Med tanke på som du säger, ny tränare. Men annars är det ungefär samma. Ja. Jag brukar säga så här. Innebandy och ishockey. Och du har ju spelat ishockey, jag förstår också. Det handlar mycket om... Och försöka ta avslut på direktskott och trafik på mål, retur. Det här kan ju ni. Ni bör kunna det. Ja. Alltså, vad är det mer än det här man behöver kunna, vad säger så, framåt? Nej, men det är mycket som alla andra sporter. Man ska ha rörelse, tycker jag. Man borde ha rörelse här, här och sen ska man alltid ha en spelare i slottet, tycker jag. För det är där man gör, som i hockey, oftast alla mål kommer från slottet. Det är, det är den som är positionen man gör mål på. Ja. Men annars ska, tycker jag man ska ha rörelse här vid hörnen hela tiden. Så att man får fart i anfallsspelet. Det är som i hockey. Rörelse hela tiden så man inte står still. Det är det som jag tycker att man ska få tänka på. Sen är det bara som du säger. Skjuta ofta, skjuta direkt. Det är då målvakterna inte inne med. Nej, precis. Defensivt då. Har ni förändrat någonting i år? För jag vet att ni var ju väldigt mycket i anfallszon i fjol. Och vann ni hela alltihopa till slut. Men ni släppte, ibland kunde ni se någon match. Det blev 8-9 och 9-8, alltså 9-8 till er och sådana saker. Vad har ni gjort för att förbättra det här, tycker du? Än så länge har vi inte gått igenom så jättemycket om det än, men det jag tycker som Brolle har framförallt pratat om är att vi måste vara mer aggressiva i försvarszonen. Vi ska inte släppa in, som du säger, vi har inte släppt in mycket mål och vi ska försöka dra ner den siffran. Aggressiva, är det mer man-man, ligga närmare? Helt rätt, man ska ligga närmare sin position plus att man ska gå hårdare mot dem så de inte får tiden att vända upp i våra sarghörn och sånt. Ja, själv gillar jag slapshots, men det är inte riktigt... Eller jag vet inte, du skjuter en del sådana också, men det är väl mest dragskott från din klubb? Ja, helt rätt. Några direktskott också, men jag skjuter absolut inte hårt, utan jag tror mitt kännetecken är att jag träffar mål ofta. Ja. Jag är inte en hårdskjutare, det är jag inte. Du, sist du var med på en sån här, jag gick in och googlade på dig, det var den här lär känna. Ganska grym dag för din del, eller? Den var helt okej, det var som jag hade förutspått, så det var helt okej. Du talade om att du skulle göra 3 mål och du gjorde det också? Ja, det stämmer. Och du vann SM-guld? Det gjorde jag. Ja, och i år då? Vad kan toppa i år? Kan det toppa det som ni gjorde? Ja, men alltså det, vinna ett år till vore helt underbart. Plus att om vi skulle vinna Champions Cup, då vinner man 2 guld på ett år. Så det skulle man toppa, absolut. I fjol så missade du VM. Nästa gång är om 1 år, i december. Du siktar på det? Absolut, det är på hemmaplan. Det vore en dröm att spela VM på hemmaplan. Lycka till i dagens träningsmatch. Ut och värm upp. Tack så mycket. Bra.